Det kommer vi. Nu är vi live. Och nu har vi den eminenta sheriffen från Angered med oss här. Och det här är inte annonserat eller någonting, så vi får väl se hur det blir. Det kanske kommer någon så småningom. Men jag tror att det blir bra. Jag tror att det kommer att få komma in folk där de ser att vi kör live. Det tror jag. Det är jag helt övertygad om. Ja, ja. Jag skriver väl fel tid, men det spelar ingen roll. Vad sa du att? Jag kanske har skrivit fel tid, men det spelar ingen roll. Du skriver live 20.00 när du skrivit det. Det stämmer ju. Ja, så står det det. Ja, men det står live. Ja, det står ju på texten. Det är Morgan Ros, live 20.00 står det. Ja, ja. Ja. Så, kom igen nu alla följare och tittare och berätta en ny historia. Ja, ja. Nej, men då kan ju ämnet skulle ju handla om husdjur i kväll och lite om musik och dagens live. Jajamän. Ja. Nu får vi välkomna Inga-Lill Karlsson här. Välkommen, hjärtat. Det är min kärlek. Jaha, vad roligt. Nu börjar det droppa in det. Ja, ja. Vi träffades på Gustav Adolfs torg där, nej på Kungstorget, när han ser kastelslammen var där. Då kramar vi varandra, jag och Inga-Lill. Ja, okej. Okay. Jajamän. Ja, men här är, nu kommer det in lite folk här. Ja, nu kommer det, nu dräller, nu får vi sluta Morgan, nu ställer vi ner. Ja, nu tänker vi. Jo då, vi har en fråga även till ni i panelen som vill skriva. Och det gäller, har ni några husdjur? Och så lite om musik och dagens live. Och vi börjar med Hasse då. Han får ju, har du några husdjur? Jag tror att du har det, va? Ja, det har jag ju Morgan. Jag har ju min lilla Frida, min katt som jag har haft i 13 år. Ja. Och så har jag min nyinflyttare nästan, Svarten, som kommer varje dag till mig nästan, va? Och så. Ja, det är de husdjurna jag har. Och så har jag mina fåglar naturligtvis i skogen som jag matar då, va? Och som jag älskar. Så att, hur går det med dem nu då? Hur går det med dem? Jo, det går fint. Det går jättebra. Jag bara handlade fågelmat idag för hur många pengar det var. 30 kilo fågelfrö. Jag köpte och tog en hel spann metallbollar. Så ja. Nu har jag mat jag klarar mig. Det är bra. Äter du ihop med fåglarna då? Ja, ja, men vi delar på det naturligtvis. Varför annars skulle jag inte ha allt själv eller? Men det är bara till de där små fåglarna som du ger mat. Hur gör du med dem om det kommer den örn? Ja, det är han får ju ta del av det också. Alla måste ju leva och ha mat. Alla vill ju ha mat och det gäller alla djuren. Stora som små. Det är väldigt mycket kajer som är på tallbollarna. Och kråkorna där, de håller på. De käkar ju så de här bollarna försvinner ju. Alltså så fort så inte är klokt, men det är samtidigt väldigt roligt tycker jag att man har dem och matar dem och hjälper dem. Jag älskar det. Så att det är bara roligt. Och så har vi ju så snälla följare som då skänker pengar. De skänkte en massa pengar till mig idag så jag kunde köpa det här. Och jag bugar än en gång och tackar er och ödmjukast. Jo, men det tackar du. Ja, absolut ska vi göra det. Det är en som jag har en chichilla. Katt och hund, det ska vi... Alltså, jag har en chilla katthund. Katthund, jaha, det har jag aldrig talat om. En chilla och så katthund. Jaha, okej. Är det samma stup på de bägge två? Ja, Agneta Nilsson kommit in här också. Jag uppmanar henne förut där. Och jag undrar, har du några husdjur mer än... Nej, jag ska inte säga någonting, Agneta. Har du några husdjur så inte jag säger något dumt. Ja, Inga-Lill Karlsson hon säger att min syster har två underlater, jag kan lägga upp det. Ja, men det är också väldigt, det är sällskap med underlater också alltså. Va? Det är väldigt det är fina fåglar tycker jag faktiskt. Visst är det det? Ja, absolut. De blir ju en familjemedlem, de blir som familjemedlem, men samtidigt som min Frida, hon är nästan som en hund, hon följer mig, hon pratar med mig och
Ja, vi har en väldigt bra konversation hon och jag, så att det är så himla roligt, det är ovärderligt tycker jag. Ja, Geja säger hon har dammråttor. Ja. Jag såg igår under skrivbordet där, så såg jag dammråttor, jag fick panik, jag fick hämta en trasa och ta väck skiten alltså. Ja, men en sheriff ska väl ha hjälp med städningen? Agneta har bara kvalster i sängen och mjäll i håret. Agneta. Ja. Ja. En pepparkak. Ena krugor är mindre än andra, så fåglarna skriver hon här. Jaha, och Mats skriver han av sina kära silverfiskar. Ja, fy fan, det har jag med. Jag har också sådana ibland som dyker upp. Usch, jag äcklas av dem. Men Mikael Bagaren är inne också. Välkommen, Mikael. Ja, roligt. Hejsan, Mikael. Ja. Du har inga husdjur, Mikael, va? Nej. Inte när vi var hemma hos där, man såg jag varken dammbrottare eller annat. Det var så välställd och fint så. Men Mikael är bagare. Jajamän, han är bagarmästarspullar, de smakar ju så bra. Bagarmästarspullar, de vill ju alla ha. Hurra, hurra, hurra! Ja, absolut. Ja, men det är jättekul. Ikväll är det Morgan som är vice-sheriff, i och med att han är i tjänst här nu. Nej, det finns bara en sheriff. Och ja, det finns det också Morgan, och det är du ikväll. Men du har inte fått den här stjärnan än, men den får man jobba sig upp på det på. Ja, men det får man gå i Hasses sheriffskola. Ja, precis. Absolut. Ja. Det är inte bara på stjärna. Då måste man säga att han har haft många katter och hundar, men han har inga just nu. Nej, man blir ju väldigt bunden av att ha djur. Alltså. Det är inte bara att åka iväg och tro att det löser sig. Man måste faktiskt ta ansvar. Och tyvärr är det många som inte gör det. Ja, hej Crispet Pettersson. Välkommen, du med. Ja, jätteroligt. Mats Erlandsson. Vem är Crispet Pettersson? Min kärna fanns det stora råttor som minisaxa. Fy fan, vad äckligt. Usch, jag ryser bara och tänker på det. Sheriffen, vem är Crispet Pettersson? Va? Crispet Pettersson? Crispet Pettersson, vem är det? Nej, Kris Pettersson heter han. Kris, ja. Nej, det kan vara lite kris kanske. Jag vet inte. Jag skulle vilja fråga Mats Erlandsson. Vet du om Elvis, du som gillar Elvis som jag, om han hade några husdjur eller hundar eller katter? Inget svar på det, nej. Nej, de måste ju få en chans att svara. Nej, det är samma som jag, Mikael Andersson. Jag skulle aldrig skaffa mig en katt och så bara släppa ut och inte bry mig. Aldrig så svart som hon gör med svart. Jag lider med svart, får jag säga. Men därför får han komma in hos mig så mycket han kan och vara inne. Och han rev ner det här Höganäskruket igår för mig här, som ni ser. Det här är ju ett ögla här. Men jag har limmat den in i bisen här idag. Nu ska jag limma fast resten sen, för han slängde ner den igår, så det är bara dundra om där Bert var här, han som var här på Lövgärdet. Och sen rev han ner en kruka, så att här ryker det när han är inne ibland, men... Så att, ja. Nej, men grejen är att... jag får ursäkta att jag avbryter det, men det är så här nämligen att... Jag hade så himla bråttom för att ge dig länken till det här programmet. Så jag skrev fel tid, inte på mitt namn, där skrev jag rätt tid, 20.00. Men för övrigt blir det lite knasigt, men det får ni stå ut med, stackare. Ja. Men ni kommer ju in i alla fall, och det var ju huvudsaken här. Det är lugnt, jag är hemma Morgan, det är lugnt. Jag gillar ju alla djur, jag älskar alla djur, alltså det är det bästa som finns. Jag bodde i Skåne som fosterbarn på en bondgård där. Då hade vi en häst, de hade en häst och han hette Laban. Och den hästen skötte jag precis som det var min egen häst. Alltså jag gjorde allt med den hästen och så skickade de iväg den sen efter många år, några år då.
Och jag var så ledsen för min Laban inte fick vara kvar. Alltså, ja. Så är det. Men du kan väl prata lite grann med publiken här. Så ska jag hämta ett foto så ska du få se foto på min lilla hund. Ja. Agneta Nilsson skriver så här, klaga inte här, så du är på ställa in kruken här i skåpet, bara klaga och klaga, svarten är oskyldig. Ja, det är jag, men i och för sig för han har väl inte bättre på vad man gjorde, det har han faktiskt, han springer med mig in i Agneta, så han är faktiskt lite skyldig i alla fall. Men jag säger så här, det är bara prylar, alltså det är klart att det är väldigt fina, men höganäskruken och det. Men det är ändå bara materiella ting, va? Så det gör ingenting. Alltså jag håller på att laga den och limma ihop skiten. Va? Så att, nu ska vi se, Hasse, om du kan se bilden. Min hästen som jag tyckte så mycket om. Åh, vad fint. Åh, gud vad fint. Herregud. Är det du på bilden, Morgan? Jajamän. Åh, herregud. Lisen är oskyldig. Nu är du bara skyldig. Ja, jag har blivit lite större nu. Ja, det har ju gjort det. Och den här hästen ska jag ta om hast, den bet mig i fingret. Jag fick bandage, det kanske inte syns att det var bandage på fingret där, men... Och sen gick jag tillbaka till hästen igen och klappade den. Den var så snäll så det var inte klokt. Varför bet den dig i fingret då? Jag skulle ge henne sockerbit och det ska man inte göra hur som helst. Nej, det är sant. Ja, det och här har du min kära Fatima, hund, chefen. Det kanske inte går att se. Ja, håll den så, ja. Den, ja. Ja, vad fin den är. Den är jättefin, Morgan. Mycket saknar den än idag. Ja, det är klart. Det förstår jag. Så är det. Ja. Men... En falabella skulle man ha. Jag vet inte vad det är för någonting. En falabella, vad är det för någonting? Jag har ingen aning. Inte jag heller. Hallå, Ella Norin. God kväll och välkommen. Ja, välkommen. Ja, det förstår jag att den är, Ella, din katt. Jag säger samma sak. Mas, ja, psykopat är han nog. Vem? Jag vet inte vem det är, men nu hälsar Mikael till dig, Agneta. Ja. Ja visst, jag lägger upp så mycket jag hinner där, men jag fick ju hämta de här fotografierna så det tog ju bort lite tid där. Liv är viktigare än saker, säger Mikael, och det håller jag faktiskt med om. Alltså det är det faktiskt. Ja. Nej, men... jag har faktiskt inte sett några råttor på mina båtar någon gång. Nej, det har jag aldrig gjort. Vi hade ju sådana här kragar på trossarna, stora ringar, som stora talvet jag sätter på trossen. Så de inte skulle kunna springa över och in på båten. Så det har jag aldrig sett faktiskt, nej. Du kan läsa den där som Agneta Nilsson skriver där också, som jag har lagt upp. Det är inte ett grått hår. Nej, det är ett under. Han Chris Pelsen skriver så här, nej för fan, inte... En body med mycket kroppsvikt. Jaha. Ja, det har väl nog lite till man, tror jag. Ja, alltså jag har verkligen stora muskler. Om man säger så, det är magmusklerna. Ja, och de är vilande. Ja, de är vilande. Jo, men grejen är så här att, för att, nu ska jag säga till Hasse så här, att för att bli sheriff så måste man åka upp till sheriffen i Angered och då får man lära sig att gå ut med Freja, sköta katter och hundar så att säga. Ja, precis. Men jag skulle vilja haft en hund, men jag får inte lov att ha det tyvärr. Men en gris skulle inte vara dumt. Är det någon som har en gris hemma, så är en minigris hemma eller? Ja, jag skulle vilja haft... Jag skulle nog inte sysslat med det jag sysslar med i mitt arbetsamma liv, utan jag skulle nog varit bonde egentligen, för att jag älskar djur. Ja. Katter och kossor och hästar. Och... Men när vi kommer in på det, Morgan, med kor och tjurar, så har jag en lite rolig historia. Jag tar den.
Ja, det var ju så att vad heter han? Hannibal heter tjuren. Ja. Och var han på en sida av taket, var ju staket, och så var det en kossa som heter Rosa som var på andra sidan. Ja. Och han var ju väldigt tänd på henne och ville komma till henne och kela med henne lite grann sväva, och men det var ju staket emellan. Men hon ropade till honom och propsade att kom nu Hannibal, kom nu och försök du. Sätt fart och ta ett jävla skutt över. Du kommer säkert över. Mm. Och mycket riktigt, han tog i sats, vet du, och han kom fram över till Rosas glädje då, va? Det var ju jättebra. Men så såg han lite moloken ut. Så säger Rosa till honom så här att varför ser du så nedstämd ut för? Varför ser du så nedstämd ut, älskling? Kalla mig inte älskling, kalla mig Hanni, för ballarna hänger på staketet. Ja, den här tycker jag också är fin. Vänta, där kommer jag. Min morfar var grisbonde. Och du, ja, det är svinaktigt. Det är ju svinaktigt alltså. Eller? Nej, jag gillar grisar. Ja, de är fina. De är jättefina grisar tycker jag. Ja. De är jättesköna. De, faktiskt, jag gillar grisarna. Säg någon som inte har haft ett bargris. Va? Ja. Säg någon som inte har haft en spargris. Jo, spargris har jag. Det är det enda svin jag har. Ja. Ja. Tatuering mellan brösterna. Nej, jag har inga bröst. Jag har ingen tatuering där heller. Det enda jag har är de här prickarna här. Ska vi se, jag kan visa dem där. Kanske inte syns så bra. Jag vet inte. Tre punkter. Luppaprickan. Eller tro, hopp och kärlek kallas det för. Ja, det kan kallas för det, och då ska jag säga så här att han säger att jag avskyr inte tatueringar, men jag har inte någon tatuering. Nej, jag skulle gjort mer tatuering egentligen. Den gjorde jag i England, i Tilbury. Men vi åkte färg över, vi åkte på tur med båttur till England, jag hade den båt jag var med. Och då var vi på andra sidan där och jag blev så jävla full så det blev inte mer än de här som tur var. Och det var ju gången man ju spritit som räddade mig, det var ju bra. Ja, jag ska bara läsa upp. Jag är född i Syrien och där hade man ingen kultur av att ha husdjur hemma alls. Det var ju tråkigt. Men djur fanns det. Det är olika kulturer, så, men jag är förvånad ibland. Jag ser faktiskt invandrare här. I mitt område som kommer och går med hundar och har egna hundar, och det förvånar mig, för jag hade inte väntat mig det, för de brukar ju inte tycka om hundar egentligen, va? Men det är kanske inte alla som kanske bara är på. Ja, här är en som skriver väldigt fult här. Massman. Hallå, äckligt program. Ja, men då kan du sluta titta då. Det är ju bara det. Vad står det? De behöver en jävla arbetarrosor då, eller? Nej, men det var en som tyckte att det här var ett äckligt program vi har, du och jag. Nej, Mello är ett äckligt program, skriver han. Mello, ja, det är en jag vill be om ursäkt, jag läste fel. Ja. Jag ber om ursäkt. Ja, jag läste fel. Jag ber om ursäkt. Jag har fel glasögon på mig. Mm. Nej, det är bra, Mikael. Jag tycker också att du har den stugan jag har sett. Du har visat mig på bilder och så. Det har ju varit väldigt fint. Jag håller det väldigt bra, tycker jag. Ja, varför blir inte jag ditt bjuden? Ja. Du, Geja, jag tycker inte att du säger att om man gjort en tatuering så vill man ha fler. Nej, säger jag. Jag, inte jag i alla fall. Aldrig jag skulle vilja ha fler tatueringar. Jag räcker med den jag har här. Mina tro, hopp och kärlek eller luppaprickarna. Ja, men det räcker långt. Ja, men det är så här nämligen att jag har alltid fått en uppfostran. Jag är ingen besserwisser, det är jag absolut inte. Men förr i tiden så skulle man ju lyssna på sina föräldrar. Och jag skulle ut på sjön. Det fick jag inte äta. Nej. Det kan hända så mycket där och det ena med det andra. Det var ju sånt snack på den tiden. Men du kommer bara hem med en massa tatueringar. Så det blev aldrig någonting av med det. Nej, det skulle vara glömt tatuering. Men jag var på sjön, där hade ju varit typ en upplevelse förra morgonen. Ja, alltså, och jag sökte till och med
för att komma in i USA för länge sedan. Ja. Och faktum var det att jag skulle åka iväg till något ställe i USA och titta på en massa djur och grejer. Men det rann ut i sanden på grund av att det var ingen som... Jag fick visum till USA. Ja. Allting var klar, alla papper och allting var klar. Och jag skulle dit och titta på hästranscher och grejer. Men det var ingen som ville följa med, så det blev ingenting med det. Det var ju tråkigt. Ja. Men Morgan, Mikael skriver så här: Morgan, du är välkommen till sommaren med din fru. Till hans sommarstuga menar han då alltså. Var står det någonstans? Jag hittar inte det. Jo, del upp Örnö. Ja, det är det. Ser du det? Ja, det gör vi. Ja, tack så mycket. Det gör vi igen. Det var det, men vi skulle ju... Hallå Henke, nu har Henke från Skärgården kommit in också. Välkommen, vad trevligt. Jag hittar inte Henke där. Näst längst ner. Ja, det är det. Ja, hallå Henke. Det är jättetrevligt. Om du hör mig nu Henke, så frågar jag dig så här. Har du något husdjur? Gris eller vad som helst? Jag älskar grisar. Jag vet inte varför. Då är det så att jag skulle tatuera mig. Och det kanske man inte ska göra när man är i min ålder. Men då skulle jag tatuera in en gris. Vad sa du va? Om jag skulle tatuera mig idag, så skulle jag tatuera in en gris. Det är ju svinaktigt att göra så, tycker jag. Men du vet väl vilka som inte gillar grisar? Henke, han har bara lös. Ja. Ja. De ska ju leva de med. Ja, precis, eller hur? Ja. Ja, jag kommer säkert att älska ditt område. Ja, Mikael. Det tror jag med. Jag skulle också vilja komma dit och kolla, Mikael. Jag skulle också vilja komma med dit och kolla lite grann. På en höft, var ligger du någonstans? Behöver inte säga exakt, men var ligger du ungefär? Hallå Örjan! Du, Hasse, var ligger du? Det är Mikael som sitter. Det ligger, jag kommer inte ihåg det. Örjan skriver, jag älskar min hund Indus samt katten Bissen. Ja, det är härligt att höra Örjan. Underbart att höra faktiskt. Ja. Måste man tatuera stekt bacon? han följer din kanal, Morgan. Ja, det tycker jag var jättebra. Fortsätt med det. Jag följer alla kommentarmänniskor också för den delen. Eldra skriver så här: bästa kommer inbrottsförsäkringen är att hänga bacon på handtaget. Ja. Ja. Ja, det är gott med bacon, Geja. Har du med dig? Ja, nu fick jag svaret för det ligger när han låg inne. Kina. Ja. Mm. Inte Kina, Morgan. Kina. Nej, jag förstår. Jo, men jag trodde absolut att det var Kina. Har du träffat Mao Zedong där eller? Ja. Mm. Nu ska vi inte gå in på de hemska grejerna, för att då kanske jag gör bort mig och säger vilka som är mina favoriter. Det är ingen som gör bort sig, herregud, alla. Det är väl inte mer, man är bara människor. Vi sitter här och tjötar varandra då. Nej. Tack så hemskt mycket, Mikael. Jag vet en gång, vi pratade en gång för länge sedan innan du blev sjuk då. Men det kommer säkert tillfälle till det. Jag tackar så mycket för inbjudan. Ja, jättetrevligt. Ska vi byta ämne nu från djur till någonting annat, lite mer djuriskt kanske? Ja, nej men, ja, vad ska vi avsluta med när det gäller djuren då? Är ni djurvänner allihop? Ja, det är förutsättning att ta med, men det verkar så, tycker jag i alla fall. Ja, det är... Men jag ska avsluta med en så... En som
de som inte är vän med djuren, och det är, ursäkta att jag kommer in på, glider in på politiken, och det är ju miljöpartisterna, för att de vill ju ha de nära vindsnurrorna, och där fastnar det, det går ju med 300 km i timmen, och där fastnar det, kommer det in fåglar, det blir bara köttfärs och alla mygg och allting. Det var inga djur ännu. Camilo skriver så här, Paul, jag törs knappt följa din kanal, alltså Paul tror att jag är rasse, må Gud vara, Gud vara hasse. ja, jag får, men det skiter i Camilo, det bryr jag inte om vad de tycker och tänker, var det själv och lev ditt, din kör ditt race, så är det. Ja, alltså de får tycka. Jag har rivit det där rasistkortet, det tycker jag är så löjligt, men jag vill inte prata om det nu, utan vi ska ha det trevligt här nu, tycker jag. Jajamän. Ja. Men jag ska lyssna på en sheriff. Jag tänkte, varför, hur blir man sheriff från det ena till det andra? Kan man komma upp till dig och gå i din sheriffskola, eller hur? Ja, naturligtvis. Jag har kurser. Var fjärde vecka har jag kurser. De målar en vecka, men de är inte billiga. Det kostar ju naturligtvis. Man måste vara djurvän också. Ja, naturligtvis. Det är ju det första inträdesprovet, är att vara djurvän och se hur det beter sig mot djuren och fåglarna. Har du ingen... alltså, en sheriff ska ha en hund som är polishund, och det är väl Freja då? Ja, det är hon är utbildad för polisen, ja. Menar ni? Ja, det jag bra. Frågade faktiskt att de hade en kontroll på väg till Angered en gång när jag kom och gick med Freja. Så sa jag till ett snut och säger, ni behöver ingen bra polisen, så för det här har ni ett bra ämne, men han bara skrattade. Ja. Ja, just det. Kolla på vad han skriver. När man daskar kärringen i röva, när man går till, ska gå till jobbet på morgonen, ja. Så dallrar han fortfarande när man kommer hem. Det var ju inte snäll, Ronny. Stackars kvinna, eller kvinnor som tar åt till detta och tar illa upp. Ja. Nej, men vi kan gärna... Här finns det igelkottar, ja, det jag gillar igelkottar. Det har vi också här, ja. Eller menar jag, det har vi också här, igelkottar runt huset. Här har vi haft i alla fall flera stycken. Ja. De är men... så söta och fina, de här igelkottarna, så det är inte klokt. Alltså, gud vad fina de är. Ja, det är riktigt, Ronny. Man ska skoja, absolut. Jag tror de flesta tror det. Jag tror det. Ja, så är det. Men nu ska vi lyssna på en sheriff. Det är ju han som bestämmer indirekt. Nej, det är din kanal. Det är du som bestämmer. Jag är gäst. Ja, men är du bagare då? Ja. Bagaren har ju gäst. Ja, han har ju gäst när han bakar. Ja, och det är riktigt. Men jag har en annan typ av gäst, och det är att jag är gäst hos dig. Ja. Från det ena till det andra, så vi kan ta lite grann om musik då. Ella skriver så här, Ronny, inte min röv i alla fall, den dallrar inte. Det är bra, Ella. Ja. Innan vi avslutar det här med djuren då, så tänkte jag fråga dig. Det var någon som tog ner dina grejer där du matade fåglarna, så att det var förbjudet att mata. Hur gick det med det? En fråga bara. Ta den frågan en gång till. Jo, det var några som från bostadsbolaget som tog ner och sa till att du får inte mata. Nej, det var att det var i träet här utanför balkongen vid tvättstugan här, och då var så nära på huset här. De ville inte ha, jag menar på att det drar till sig så mycket råttor och skit, va? Så att han hade lagt mina grejer bort till skogskanten, men jag gick dit och tittade och hittade dem. Och så att jag har hängt upp dem där, så de får hänga där, det är helt okej. Kristina säger så här, min granne Kristina Norina, hon säger, vi räddade ju en igelkott en gång sedan, och det gjorde vi faktiskt. Vi ringde kottecentralen och den kom och hämtade den, och jag tror den klarade sig faktiskt. Den hade ju skållat sitt ben, så jag bara hasade efter honom bakbenet, hela bakbenet här. Och det var ju bra att vi kunde göra det, men jag kommer faktiskt inte ihåg om man överlevde eller inte, hur det gjorde. Men jag är i alla fall medlem i den kottecentralen, heter det, och jag betalar en årsavgift varje år till dig då.
Så att jag tycker igelkottarna är så underbara djur. Alltså, gud vad igelkottarna är fina. Någonting som jag tycker är hemskt, det är när de som har blandat in glas i kött och gett till hundar. Det tycker jag är fruktansvärt. Men kolla vem som kom in här nu då. Tjosan och hejsan i Saddam och god morgon. Jenny från USA. Välkommen Jenny. Ja, välkommen. Alla är välkomna. Fjammot. Fjammot är också kommit. Fjammot, ja. Flammot. Flammot. Ja. Rottrar du? Ja. Ja, jo, det har jag ju. Det är en annan typ av råttor, Henkel, helt riktigt. Men de är inne nu på vintern, de hörs inte och syns inte. Så alltså, det är allra tidigt. Det har jag skönt och långt och skönt. Ja, jo. Ursäkta mig om vi går in på det här med musiken då. Nu vill jag in och fråga sheriffen vad han har för musiksmak och även alla andra som kan gärna lägga upp en kommentar om detta. Jag ska säga det att jag är väl allätare nästan kan man säga. Jag gillar ju i första hand är det dansbandmusik som ligger med varmast av hjärtat måste jag säga. Sen rock and roll också och det är lite, när man är på det humöret så är det ju kanon det också. Men det är väl de två som jag tycker mest om man ska säga så. Ja, det vet ju du. Det sticker inte under stolen att Elvis Presley är min favorit. Det vet jo, ju. Det har gjort mig också. Ja, men hur gick det med den där? Jag hade gjort en lista till dig och skickat till dig om Spotify. Nej, det funkar inte Morgan. Då måste jag logga in och skapa konto och grejer och det gjorde jag inte. Nej, det går jag fan i. Ja, här Kristina Tax, hon gillar Led Zeppelin. Ja, men de är AC/DC. Jenny säger AC/DC, vad är det för någonting? Är det maträtt eller vad är det för någonting? Nej, alltså det heter, ja, nu hittar jag inte det. AC/DC, ja. Från 50-60-tal, ja, det menar Ronny, absolut. Ja, alltså AC/DC, jag lyssnar på allting, men jag klarar inte av rapmusik och särskilt inte sån här kriminell rapmusik som det är ingen musik för mig, va? Det håller jag med att fullständigt om. Men han som har besökt mig i torsdag var det förrgår, var det väl han som var med fikabröd här, Bernt heter han. Han har hela bilen full av CD-skivor och han har lika mycket hemma. Och han spelade i bilen och han är 82 år. Han drog på sig, jag trodde högtalaren skulle sprängas i bilen. Jag trodde på att stänga ner ljudet för jag blev ju döv annars. Det sitter han och han vill gärna ha hög musik. Han gillar ju all musik också. Ja, jag gillar ju också väldigt mycket musik. Jag lyssnar på så mycket musik så det jag har nu nyligen skaffat Spotify och jag tycker det verkar väldigt bra. Jag har haft det förut. Men nu har jag tagit tillbaka det igen så att det är det gratis så det va? Ja, det är gratis. Men det finns ju en betaltjänst också. Men jag tycker det är så intressant. Man kan lägga upp så mycket. Det är så skönt att spela upp det i bilen så att säga. Ja, men via Bluetooth då menar du eller? Ja, just det. Via Bluetooth som jag säger. Mm. Så att nej, så jag tycker du ska återgå till det där med Spotify för att det har blivit mycket bättre också nu. Och jag hade det för några år sedan, Morgan hade jag Spotify och sen vet jag inte varför. Jag brukade lyssna på Dansbandsdax här på datorn, dansbandsdax.se. Det är också väldigt bra, men det kommer tillbaka samma hela tiden. Det blir inga större förändringar, jag tycker man mal om och mal om bara hela tiden. Ja, grejen är att du pajar och brusar. Ja. Ja. Det är så nämligen att det finns ju musik. Vi har ju sån TV så att det har väl alla nu sån här platt-TV modern. Det visste inte det när jag köpte TV:n.
Och det finns det YouTube och det spelar man musik hur mycket som helst. Lasse Stefans på vad du vill, va? Ja. Och nu är det här Spotify som jag tjatar om så väldigt mycket. Så att det är väldigt kul och jag lägger upp blandade. Ja, eftersom de spelar så lite svensk musik, för de hatar ju svensk musik på radio och tv. Mm. Så därför lägger jag upp egna svenska låtar med både dansbandsmusik och även vad han hette som var i USA på listan. Oka Chaka, vad heter han? Kommer du ihåg vad han hette? Nej. Herregud. 60 svensktoppen, ja. Han låg på topplistan i USA. Är det någon som kan komma och höra mig nu och kan komma på? Olle Skogman tycker jag var ett skämt. Alltså, jag kan inte hjälpa dig. Det var ingen, han kunde inte sjunga, tycker inte jag. Men, Agneta Nilsson skriver att hon gillade Elvis, Roy Orbison, Per Stomerö. Ja, jag håller med dig, Agneta. Mycket bra musik. Var står det någonstans? Panflöjt, där det står det nästan i mitten. Kan du, ovanför där du är blåa nu så är det ett par stycken uppåt. Där är fjärde uppifrån där. Fjärde ovanför. 1, 2, 3, 4, ja. Där, ja, det måste vi lägga. Där, ja, precis. Mm. Ja, det är riktigt. Det är riktig musik, va. Men jag kan även lyssna på... jag blev förvånad. Jag fick ett mejl från en god vän. Om en tös som var inte mer än 9 år då. Och hon sjunger opera. Hon ställde upp en tävling. Och vilken röst hon hade, eller har, rättare sagt. Nu är hon vuxen. Hon är mångmiljonär. Alltså, jag bryr mig inte om hur mycket pengar de tjänar för musik. Det är livet. Och, alltså, jag gillar inte allt med opera. Det gör jag inte. Men den här lilla tusen, hon hade en sån pipa, som man säger, på musiksnack. Ja, det var nog fantastiskt. Mm. Men du kanske inte gillar opera? Jag gillar inte opera. Det är som att plåga en gris för att han skriker rätt ut över livet. Ungefär så låter det i mina öron. Ja, alltså okej. Men om du lyssnar på den här lilla tösen som ställde upp i den här tävlingen. Alltså hon fick så mycket. Publiken stod upp. Alltså det var bara den då. Bam. Vad är det heter? Bambino och någonting. Är det någon som kan det här med opera så hjälp till? Jag vet inte, jag kan ingenting. Jag tycker inte om skiten heller. Så att, ja. Jag får kolla på det med Spotify och se sen. Men inte just idag i alla fall. Alltså jag ska skicka den. För hon sjunger så verkligen vackert. Vackert faktiskt. Pavarotti, love it, säger Elda. Nej, det är inte det tyvärr. Det här är en tös på, ja då var hon 9 år och nu är hon 25. Ja, okej. Okay. Ja, jag tror hon kommer från Schweiz om inte jag minns. Mikael har ju också Elda Pavarotti som, eller Elda säger han, Pavarotti är min hans favorit också. Ja, då ser man. Tur att smaken är som baken delar. Det är väl en jävla tur det. David Bowie. Och han har ju jävligt fina bilder på som jag fotograferade av på en bildutställning på Magasinsgatan en gång. De hade en jävla utställning, stod där med David Bowie, det var de i England, vad heter det, Rolling Stones, det var Frank Sinatra, det var alla möjliga. Och jag tog en jävla massa bilder där och som jag förstorat upp, som jag har inramade. Bland annat med David Bowie, en jättefin bild på honom, kanske. Där kan ni få köpa till en bra pris. Ni som gillar honom. Grejen är det att på tal om Elvis då. När jag gjorde militärtjänstgöringen 71. Ja. Så skulle ju Elvis komma till Göteborg faktiskt. Till Skandinavien. Och vi gick ju dit och skulle köpa biljetter. De var färdigtryckta och allting. Men det blir ingenting med det. Så varför då? Det är inställt för hans manager så att han kommer inte. Och den där jädra managern, han skulle ju bestämma allting.
Och ja, vad kommer istället då? Johnny Cash. Alltså, ja, ja. Mm. Vi gick och tittade på eländet, men det var inte mycket att höra på. Här kan vi Stefan in. Hallå Stefan. Stefan. Ja, precis, eller hur? Tack så hemskt mycket för det smickret. Ja. Men det är kul att det finns olika smaker när det gäller musik. Nu ska jag dra en liten rolig historia här emellan. Det var en kvinna som var döv. Hon kunde inte prata, hon kunde inte teckenspråk. Och hon skulle åka buss. Och hon visste inte hur hon skulle få fram det. Hon skulle åka till Partille. Så hon gjorde så här. Jag ska så mina på att jag ska till Partille. Så jag slänger hon upp pattarna så va. Och sen efter det då så skulle hon åka till Långedrag. Och då gjorde hon så här då. Drog fram och tillbaka så här. Nej, det var fräckt. Lite snuskig men rolig tycker jag. Ja. Men det är klart att vi gör. Här vi är vana nu varma i kläderna, jag och Morgan och Stefan, så att du kan somna om igen. Nu ska du inte vara stygg med Stefan. Nej, jag bara skojar. Jag förstår. Ja. Johnny Cash, nej, det kan inte jag heller. Det är samma som han. Vad heter han i Amerika? Han som varit på Ullevi på gånger. Han med underbetet. Ja, det är Springsteen. Ja, Springsteen, ja. Han ja. Kan jag inte heller med. Jag tycker att han sjunger samma. Alla låtar han sjunger. Så är det bara samma stuk hela tiden. Jag tycker att han har ingen... Nej, jag kan inte med honom heller. Jag kan inte förstå att folk tycker så mycket om honom. Det begriper jag inte. Jag vet inte. Jag tycker att det är smaken är som bakar en del här. Jag har en favoritlåt som jag gillar. You Never Can Tell. Med Hanger och Williams. Den är bra. Har du lyssnat? You Never Can Tell. Lyssna på den. Den har jag lyssnat på live på när kungen och Silvia och lyssnar på honom. Den är fantastiskt bra. Ja. Roy Orbison och det går inte att komma från. Det är så många som gör covers på de här musikerna som är... Agneta skriver till... Ja, det är jag precis. Bill Haley. Ja, ja. Ja, men det gick bra ändå. För allmän eller vilket var det så gick bra. Ja, Gilbert och Söderberg var också bra. Vad var det jag såg det någonstans? Ring on Fire med Johnny Cash. Ja, Kristina, tack. Jag har inte så mycket för honom faktiskt, om du ursäktar mig. Verkligen inte. Lyckliga gatan, där finns inte mer. Lyckliga gatan, la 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 la. Ja, men Hasse, det ligger någonting i den texten. Det är precis det som händer i Sverige nu. Nu ska jag inte glida in på det där otäcka. Men det är precis lyckliga gatan i Sverige, den finns inte mer. Det är borta. Men vi ska inte babbla det nu. Det var Stefan säger här då. Kära ni två söta, vad älskar tandläkaren för låt? Hole in One? Nej, det kan det inte vara. Ja. Love me tender, älskar mina tänder. Ja. Ja, det var ju lite svårt att komma på Stefan, men, ja, men tack för den. Den var bra. Han älskar mina money också. Love my money. Så är det. Älskar mig ömt, betyder det väl, va? Va? Älskar mig ömt. Lär mig tänder. Ja, slutsamt. Ja, hon var helt okej tycker jag. Britta Borg då. Hon var lite mörk i rösten, om inte jag minns fel. Ja. Vi har haft många bra artister här i Sverige, så att... Ja, visst. Sen är ju Sven Ingvars också några av mina favoriter. Lilla söta fröken Fräken. Lilla söta fröken Fräken i fabriken. Ja. Cornelius är också bra tycker jag. Han gillar också. Status Q. Ja. Ja, det är han Stefan. Vår vän Stefan. Han gillar... Ja, det är han. Christer Sjögren i Vikingarna. Han är min idol. Det är den bästa... Vi slutar programmet med en gång. Ja.
Nej, jag skojar bara. Nej, alla har sina små. Det är trevligt att lyssna på och försöka lära mig, men svårt. Mandolin lärde mig att spela tredje klass, uppträtt på konserthuset. Oj, Agneta, det får vi applådera för. Grattis! Grejen är så här också att... vad tycker du om piano, alltså boogie? Jo, det är fint, gillar jag. Det är fart och fläkt över det. Och det är jävlar anamma, det går undan som tåget på en rälse. Det gillar jag. Ja, alltså jag såg faktiskt ett program på YouTube. Det var en som var på torget där. Alltså det var, jag vet inte, det var någon Tyskland tror jag det var. Men då hade de ställt upp ett piano där och det var en kvinna som spelade där. Jag kommer inte ihåg hon heter nu, va? Men sen kom det en vanlig, han såg ut som en luffare faktiskt. Man tänkte, vad fan ska ni göra det för en? Men han frågade om man fick sätta sig ner och spela. Och då tittade hon på honom och tänkte, kan du spela då? Jäklar, ursäkta uttrycket, det var du som får svära. Vad han spelar, han spelar bra den här killen. Det var fantastiskt. Mm. Ja. Simon och Garfunkel också väldigt, ja, de gillar jag också. Ja. De är väldigt bra faktiskt. Mm. Kramgoa låta, precis Kristina, tack. Man kan hålla om kvinnan och svänga runt dem och klappa till dem i arslet så det dallrar en stund. Ja. Kan inte du spela en låt här med saxofonen? Ja, det skulle ju vara det. Jag har lagt undan den för tillfället. Ja, okej. Okay. Ja. Jag har inget i bakgrundssound så att det får bli utan. Vi tar det en annan gång. Ja, det får vi göra en morgon. Ja. Nej, men det så finns så mycket. Alltså, en musik. Hon som sjöng det där, det ger mig glädje. Eller vad hon sjöng i texten, det kommer jag inte ihåg exakt. Men, så att... nej, det är fantastiskt. Men jag är ju helt svensk i själen, så jag spelar mycket svensk musik. Men även utländsk också, som Elvis och Roy Orbison och... Men så har vi det här saxofonhalliken också. Den, ja, precis. Ja. Ja. Sen finns det den första gruppen till Elvis faktiskt. Och det känner nog han till, Mats. Säg en kommentar om du känner till att Bill Blacks combo spelar med Elvis från början. Så är det. Han är så frukt, den där mannen. Ja, Stefan, nu får du hjälpa dig. Ja, han kanske tycker att han lite vuxengodigt kanske. Ja, nej, nu jag ska inte vara dum nu. Jag tar tillbaka det. Så är det, men... Då kärringen sa till gubben att stod i duschen och tvättade snoppen. Står du här och onanerar nu igen? Nej, jag tvättade kuken hur fort jag vill. Det var det fräckaste jag hört. Ni får ursäkta mig, men lite fräckt här på lördag kväll. Va fan, det är så tråkigt på tv. Vet du, så att, vi blir ju tvungna att betala den där licensen på skattsedeln. Ja. Men det finns ingen svensk musik. Är det någon som kan så räcka upp handen om ni hör någon svensk musik? Det är ju mycket sällan i så fall. Och Svensktoppen, vad tog den vägen? Det finns, du sjunger ju på engelska där ändå. Ja. Ja. Nej. Skrattar åt dig. Ja, jag förstår det. Ja, det var det om musik. Ja, det finns så mycket. Och ingen rubrik. Nej, musik ger mig glädje heter det i texten. Ja, det gör det verkligen. Vi ska se här. Jag åker där på stimfängar här, men det är skit. Jag ska se om jag kan spela den musik här. Kommer du att kacka Israelsson? Vänta ett tag, Morgan. Här ska vi se här. Fan... ska vi se här då. Han skriver fel här, Stefan. Det
1090 är det. Inte heller. Det var jättebra, Hasse. Det är stort tack. Ja. Nu får du väl betala stimpengar. Det var det introt. Nu var det slut på det roliga. Nu får du betala stimpengar där. Ja, det är skit. Jag har planerat att finna annonsintäkter då. Men en kill, alltså när Elvis började, jag skrev ju så fel där att Bill Blacks combo med dem, det var ju fel av mig. Jag trodde det var så från början. Det var jag faktiskt lite dåligt påläst, men... men vilket fall som helst så han hade ju den där trummisen, vad han heter, Digi Fontana hette Elvis trummis från början, men sen var det någon helt annan trummis han hade. Men innan han blev känd Elvis, det vet jag i alla fall, så var det Elvis Presley och så var det Jerry Lewis. Och så var det, han hette Carl Perkins, om jag inte minns fel. Och så var det någon kille till, men de jammade där i Elvis studio nere på Sun Studio. Och de kallade sig för Million Dollar Kvartett. Det hade kunnat bli... Det var det här, Vagan. Vad var det som var så präkt, Inga? Det är en usch, vad präkt. Har vi varit präckta i munnen eller? Vad var det? Ja, det är klart. Mikael skriver så här. Gråtmusik. Nej, det är ingen gråtmusik med Mikael. Det är dansband, kramdans, krammusik. Man kramar och dansar. Dansar, ja. Menar jag. Så är det. Ja, jag säger att dansbandsmusik, och du kommer väl ihåg själv, Hasse, när Generalen och Krokodilen fanns här i Göteborg. Jajamän. Och Rondo också för den delen. Mm. Och så var det ett ställe till, det där hotellet, vad heter det nu då? Opalen. Opalen, ja. Mm. Det var väldigt fint också, det stället. Ja, men man har alla de här ställena och dansat, så det var ju guldgruva på att träffa kvinnor i alla fall. Ja, alltså, när man skulle gå ut där, så det var kända orkestrar där som kom dit. Vad heter de? Flamingo och alla de där. Det drog ju folk, va? Jajamän. Ja, när vi går genom stan igen, sakta du och jag. Tänk när vi den dagen vi gör det. Ja, absolut. Ja, nej, jag förstår, Mikael. Ja, det var inte därför jag gjorde det, för att jag skulle såra dig eller göra dig ledsen, absolut inte. Men jag personligen gillar ju den musiken, va? Och det står jag för. Men det var inte meningen att du skulle bli ledsen, Mikael. Absolut inte. Jag ber om ursäkt i så fall för det. Ett gäng som jag också gillade, det var, men det kanske inte Hasse har lyssnat så mycket på, det var Traveling Wilburys. Roy Orbison var med där. Vad hette de, Morgan? Traveling Wilburys. Ja, det vet jag inte riktigt. Det kan jag nog inte säga att jag känner igen. Säkert är det någon som kan... som... Så känner till vilken grupp det är. Ja, det kliar här också lite varstans, inte bara här på hårbotten, det kliar lite överallt. Hallå, Mattias. Mats Erlansson. Ja, Mattias Erlansson, han skriver mycket bra grejer här också. Ja, den. Miljon dollar kvartett en vecka sedan finns på tuben då. Bra. Bara med Elvis och Jerry Lee Lewis, jaha. Ja, det var låter trevligt. I do. Den ska jag fråga Mats. Han saxofonhaviken, den tycker jag är jävligt bra. Den, han gör det så jävla bra. Jag menar inte mig nu. Jag menar den riktiga saxofonhaviken, alltså den filmen var det. Okay. Jag tror inte mig själv, jag syftar på nu, Morgan, du skrattar, tror du det, men det var det inte. Men jag ska fråga Mats här om han känner till, det skulle komma ut en ny LP-skiva med Elvis
Gamla låtar och så några outgivna låtar. Känner du till det, Mats? Om du hör det så lägg upp det. Du som kan det bättre än mig. Tack, hon skriver om både Sydamerika när hon var barn. Hon gillar det. Jag gillar också den latinamerikanska musiken med La Cucaracha och allt vad det heter. Va? Och det här, de håller på. Det är jättefint, tycker jag. Och ser jag också, faktiskt. Men sen... Ja, det är bra, Elin. Sen är det så här också att det finns en del såna här, vad är det heter, musik med Elvis där de har lagt på, som har liksom moderniserat låtarna, om man säger så. Mm. Vad fasken heter det nu? Ja, det finns också mycket på tuben och det tycker jag kan låta ganska, ganska roligt ibland. Mm. Trevligt. Ja. Mixad musik kallas det för. Vad kallas det för? Mixat. Alltså de lägger på musik i bak på en gammal mixat, låt. Mixat menar du, ja. Okay. Ja. Mm. Så att det... Och det tycker jag... alltså det har de gjort för att den yngre publiken utav, ska veta vem Elvis är då, om man säger så, va? Mm. Sen är det så här, om man pratar om Elvis, han är ju till och med populär trots att han har varit död ända sedan 77. Mm. Om man då tar Elvis och Beatles. Beatles hör man ingenting om precis. Nej, de är ju borta. Ja, när du säger det, det var länge sedan jag hörde någonting om Beatles överhuvudtaget. Ja, men Elvis... Det är samma med Rolling Stones. Mm. Jag hörde inte heller så mycket om längre nu, Morgan. Men Elvis, han består. Ja, han lever och han kommer alltid att leva. Han kommer att leva generation efter generation, jag lovar dig. Han kommer aldrig att dö. På det sättet alltså. Nej, absolut inte. Nej. Ja, där fick du medhåll, Inga-Lill Karlsson, Hasse. Ja. Dansbandsmusik är fin musik. Just det är riktigt, Inga-Lill. Jag har vi samma smak, du och jag. Då ska vi dansa så det bara sjunger om du och jag. Men alltså, du som gillar dansbandsmusik, Hasse, och det gör jag också, det sticker jag inte under stolen med. För det finns dansband som gör covers och gör väldigt bra covers på många olika kända artister som vi gillar. Ja, jo, det gör det ju. Men då kan du åka ut till Ullared. Till Ullared? Jajamän, exempelvis, va. Det kan du åka och där har de mycket dansbandsgrejer. Jag har aldrig varit där själv. Jag har varit i Ullared, men inte på någon dansbandslog precis. Men de har ju tagit bort alla sådana här fina ställen i Göteborg. Ja, det finns ingenting. Det finns ingenting på överhuvudtaget. Nej, det har ju förstörts. Jag vet ju liksom... Det är tråkigt, men de tyckte det gick väl inte ihop för dansbanden. De fick väl inte betalt tillräckligt, tyckte de, för det var ett jävla slitsläpande och plocka upp och ner. Och... Jag vet inte varför det dog ut. Jag vet inte det faktiskt, men... Nej, jag hörde rockvaktmästaren där på Generalen. Han sa att det finns sådana som beter sig väldigt illa mot kvinnorna som står i kön här för att komma in. Och de åker inte med det. Det blir... Sen var det ett gäng som kom in där och de tog inte in någonting. En kopp kaffe på hela kvällen. Och du säger nu, det var väl det som gjorde att det försvann långt ner. För de fick inte in några pengar. För de köpte ingen öl eller sprit eller någonting. Och det är klart att det måste ju få in pengar för att driva skiten. Va? Det är ju så. Mm. Ja. Här fick vi hjälp av Kristina Tax. Tom Petty var med i Traveling Wilburys. Tack för den. Ja. Ja, visst. Nej. Men vad tycker du själv om Roy Orbison? Jag tycker han är jättebra. Jag har skivor med Roy Orbison och jag spelar dem ibland. Jag tycker han är himla bra. Sen är han den där greken också som sjöng så jävla fint också.
vad var det han hette, Morgan? Han var ju väldigt populär, men sen jag vet inte, nu Miller, herregud. Men, han har väldigt höga toner och ljusa toner. Han är, jag tror jag har en skiva med honom faktiskt också. Oj, jag tappar namnet, men jag vet vilken du menar. Han sjöng en ganska lik Elvis i vissa hänsynet. Ja. Men... Ja, men det är så att jag håller med dig. Det finns inte någonstans, vet du. Jo, Demirossis, Agneta, tack så mycket för hjälpen. Demirossis heter han, Morgan. Det var han jag tänkte på. Han sjunger ju så gudomligt fint, alltså. Tycker jag i alla fall. Jo då, det är ingen fel på det. Ja. Men det var en annan också. Ja, jag kan få det också. Det. Tack Ella och tack Agneta för hjälpen. Buddy Holly, Buddy Holly. Ja, han är bra också, man, faktiskt. Det har jag lyssnat på också, honom. Buddy Holly. Peggy Sue. Va? Det är en låt som han sjöng, den heter Peggy Sue. Jag kan inte sjunga så det är, jag ska inte sjunga den. Försök. Nej, för tusan. Det är aldrig någon som vill se på det här mer eller lyssna på oss. Jag sjunger bra i badrummet. Ja, i duschen. Ja, i duschen. Du kan ha duschslangen och sjunga i som mikrofon. Ja. Ja, absolut. Men... Vad synd att du inte ringde mig då igen när du var där, så kunde vi ju träffas ju. Vad fan att jag inte kommer på vad han heter, den där som sjöng också. Ibland står det stilla, vet du. Det är ju bara så, Morgan. Ja, det är ju så. Det finns så mycket musik här som jag hade förut, men... sen gillar jag Wellum Jennings. Jo, en faktiskt i Beatles som sjöng faktiskt en ganska hyfsad bra låt själv. Och vad var den heter? Det var väldigt en glad låt. Den finns på YouTube och de har gjort en jättefin film om den här. Det är krockor som viftar och hundar som skäller och höll jag på att säga. Ja, den ska kolla på YouTube och vad den heter. Tappat namnet. Men okej, vi går vidare. Här finns det en som Agneta säger. Lolli, L-A-L-E-H, är duktig. Mycket bra musiker. Han har gjort den, ja. Mm. Jag har ingen aning, men jag har aldrig talat om det. Jag får lyssna på det. Absolut. Skicka en länk, Agneta, så vi kan lyssna på den kanske. Ja. Ja. Det var väldigt bra med hemma och kunniga här i panel, eller i kommentarsfältet, när det gäller musik och så vidare. Mikael inte minst, va? Och Agneta och Ella och hela köret och Jenny och allihopa. Det är fantastiskt duktiga människor. Ja. Det är så roligt att se så mycket kunskap det finns. Och det är härligt. Och att de har hjälpt oss så väldigt bra med att komma ihåg det. Men... Alltså, var det en tjej? Ja, Ella. Tack så mycket för tipset. En som jag tycker sjöng en låt som The Platties hade gjort, men Freddie Mercury heter han, va? Heter han inte så? Eddie Murphy? Freddie. Nej. Vad heter Eddie? Han som var homo som hade alltid den där skåren? Eddie Murphy. Eddie Mercury eller vad fan han heter. Han, jävlar, nu svor jag, men gud så bra han var, alltså gud i himlen, vilken röst han hade, vilken han sjöng ju den här som de här, den här svarta gruppen hade gjort, vad heter den låten, herregud, Great Pretender, heter den inte så?
Freddie Mercury heter han, säger ja. Och han gick upp i facett. Det var han, vilken röst. Det var en riktig röst. Alltså, det får man inte... Han sjöng ihop med en kvinna, Morgan. Mm. Det var en typ av opera eller något operaktigt liksom han sjöng. Alltså det var något så enormt fint så det är inte klokt. Alltså, Gud i himlen vad fint. Alltså, han... Men det råkade ju inte då, Astrid, för att du sa ju opera. Du gillade inte det, sa du. Men... men den gjorde han där. Och den var väldigt bra. Och vet du vad, Jenny? Han dog i Asia, det vet jag också. Men ja. Han hade en katt, hör och häpna. Han hade en katt och han testamenterade hela sin förmögenhet till den där katten. Katten fick hela hans förmögenhet, men sen vet man inte hur det gick efter det ändå. Va? En katt kan ju inte äga någonting så, va? Men... Det vet inte katten. Nej, precis. Det vet man inte vad man får skatten. Men, ja, det är... Barcelona, ja. Precis. Elda, ni är så underbara. Jag bugar och tackar er för all hjälp. Jag måste tacka även Barcelona, Mats. Men den skulle jag vilja ut och fram morgon och spela upp här nu. Jag får rysningar på hela kroppen, vad tänker på det? Mats Erlason, om Jo heter låten som Freddie Murphy tog upp. Om Jo! Ja, det är vargen som bilar utanför det. Only you. Bara du. Tala närmare. Håll telefonen tätt i din mun. Morgan, han är Kenny Rogers. Han är också väldigt bra. Ja, just det. Och det menar jag. Only you. Ja, jag finns också på YouTube. Only you. Bara mig på YouTube. Och så har du min här och känner du vem sjöng den här låten? Gamle svarten kamrat på Ida färden. Kakaikasson. Över. Ja. Kakaikasson, vad heter han? Ja. Då det va? Ja, det är helt rätt. Det blir 10 poäng med en gång. Vad heter det? Jo, det här Barcelona då, när han sjöng den i Queen där med henne där. Alltså, jag skulle gärna vilja höra den här låten igen. Jag kan skicka den till dig. Barcelona heter den. Vad ska fan man komma ihåg det? Barcelona heter den låten. Och skriver upp. Nej, det var inte alls den. Det var den som han sa. Den som Plattes sjöng. Va? Ja, det kanske var Barcelona, men det fanns en annan... Det heter Barcelona med den kvinna som han är död nu. Okej. Okay. Han sjöng ihop med, jo, Queen. Jo, men han gjorde ju en låt som Plattes hade spelat in också. Ja, okej. Okay. Är det någon här som tittar här, våra tittare här ikväll, som har någon länk till det här, kan jag hitta den här låten med Barcelona där han är med och sjunger med den kvinnan. Får ni gärna skicka den länken till mig. Och min mejladress är då i ett ord hassebusen@gmail.com. hassebusen@gmail.com. Om ni hittar den som är kunniga och letar, jag är inte sådär jätteduktig på det. Jag skulle gärna vilja ha den här låten och tack snälla i förhand. På förhand. Ja, alltså, sen är det en artist som jag gillar i alla fall som var med i Creedence Clearwater Revival. Det var John Fogerty. Ja, då får jag göra det och söka på YouTube då. Ja, just Barcelona, vad heter han? ja, det räcker väl att jag skriver Queen och Barcelona. Eller kan man söka på det bara här? Ja, vi får se. Jag får försöka leta den där. Eller också får du gå in på det som jag tjatat om förut. Vad heter det där? Som är gratis. Ja, du menar... Ja, jag vet vad du menar. Ja, där har de också mycket. Freddie Mercury, alltså jag får skriva upp hans namn här. Alltså, jag kommer ihåg det. Se.
Vad heter han, sa hon? Ja, den ligger på Spotify, säger han. Eller Agneta säger det. Freddy Mercury, MERS, MERC, URY, Mercury, ja, Barcelona heter den. Nej, det stavas, Gunnar Wiklund stavas det. Ja, det kanske var så, Morgan. Ja, men det räcker om du skriver Barcelona. Ja, det kan hända. Ja, det kan hända att du gör, Mikael. Eller kan skriva Milano, kanske? Nej, men sen, alltså, vad tycker du om John Fogerty? Nej, det är bara jag som gillar honom. Nej, det är ingen som hör. Men det löser sig. Det löser sig alltid. Det går alltid att hitta på något sätt. Så att jag ska nog lite reda på den låten. Så att, ja. Ja. Det är så. Mikael hade precis testat att skriva bara Barcelona och han hittade den. Så det funkar tydligen så, Jenny. Ja, det är lätt att hitta på dig på YouTube. Hon säger till Jenny, säger till mig, jag älskar dig. Alltså. Nej, vad står det? Den älskar jag, sa hon. Jag trodde hon menade mig, herregud. John Fogerty. Hon har inbillat sig saker och tror att hon älskar mig, Morgan. Det är högt vatten. Ja, men det är väl roligt. Man ska älska varandra, det brukar jag aldrig. Ja, det kan man göra. Man kan älska som medmänniskor, vet du. Det är inget fel. Ja, absolut. Det är så närmaste och kära och medmänniskor, absolut. Ja, så är det. Ja, men det var bra. Det här var riktigt trevligt, tycker jag. Jag tycker det var jättekul. Nej. Ja, tack, Eva. Då vet jag att du ska fixa det. Men sen tycker jag verkligen mycket om instrumentala låtar också. Så jag vet, det är en till kvinna som har sett på tuben på YouTube som spelar, alltså Elvis sjunger i live, en live-låt, och hon spelar trummor. Hon spelar en fruktansvärt bra trummor. Och det är också en sån där mixad grej. Fantastisk trummis. Vilken trummis, alltså det är... Men det är samma med, vi har en kille på Facebook som heter Eldemark på Facebook. Mm. Han är musiker och han spelar så gudomligt fint. Alltså, gud i himlen vad fint han spelar. Han är på Facebook, han heter Eldemark. Eldemark, jag har lånat låtar. Frågat han om jag har fått låna låtar och gjort på video. Och det har jag fått och så är det inte några problem. Och ja, det var jättebra. Sen saknar man lite varandra. Ja, precis, det ska man göra, Agneta. Absolut. Sen saknar vi lite tummar upp här också, Hasse. Ja, det gör vi. Alla tummar och fötter upp. Inte fötter, det luktar hosvet bara då, men tummarna upp. Ja, det är Jonas som är det. Ja, det var bra. Dire Straits, ja. De är också bra. Dire Straits. Jajamän. Knoppler gillar jag. De gillar jag väldigt mycket också, Dice Reyes, faktiskt. Det är bra, Geja. Han sjöng faktiskt en låt om Elvis. Knoppen. Ja. Jajamän. Så där, ja. Så det. Disco-punk. Musik gillar jag säkert sina tracks. Ja, dunka-dunka lite grann kanske, men... Nej, jag gillar inte diskodunk. Ursäkta mig, Katrina, tack. Men nej, men smaken är ju olika. Ja, det är ju så. Det är väl det som är så skönt, tycker jag. Ja, absolut. Men det, jag tycker att för, det finns inga gränser när det gäller musik. Det är liksom... Det är gränslöst. Det är gränslöst, helt enkelt. Det är öppna gränser. Mm. Jag skulle vilja fråga alla följare i hela kommentarsfältet som inte bor i Göteborg utan som bor i Skåne, Blekinge och gud vet allt var ni bor någonstans.
Har ni någonsin varit i Göteborg och dansat på King Creole eller Generalen som det hette och på Rondo som vi har och så vidare? Det skulle vara kul, det vet jag någon som har varit här och gjort det. För det var ju väldigt populära ställen. Ja, det var det verkligen. Sen... det var kul att höra, om det är någon som har varit här. Tvålen med Poverhammer, jag har Martin Ljung, ja. Bara tog på den vägen, bara tog på den vägen. Ja. Ja, den tvålen, den tar jag bara fram en gång om året när jag duschar. Jag duschar en gång om året, det räcker väl. Nej, jag skojar bara. Ja, det ska man göra, vet du, det är härligt. Nej, men förr i tiden, alltså du och jag som är lite gigant i åren, fast det märks ju inte på oss, va? Men så var det någonting som heter knäpp upp. Och knäpp upp tätt, man gick på, det fanns det där uppe där jag bodde också i Ångermanland, Kramfors då. Det är långa köer för att gå in och lyssna på Martin Ljung och alla de där, och även var det något sånginslag där också. Det var det nöje man hade då på den tiden. Jenny skriver så här, jag var på Rondo ett par gånger men det var inte min stil då. Mikael skriver så här, fängelsemusik alltså. Har du bekantskap med det, Mikael, fängelsemusik? Har du varit inne där och lyssnat på det eller suttit inne eller? Ja, jag som inte vill fått reda på kanske. Ja. Nej, vi ska inte vara stygga här nu. I fängelse ska man inte tappa spåren, det håller jag med om, Mikael. Men du rör väl upp den och ska leta efter spåren, då är det kör sen. Det är bara spålarna som kommer in. Då är du tillsvålad, det kan jag lova dig. Ja. Nej, men sen är, nu är det väl kanske som att svära i kyrkan, men jag gillar även Ultima Thule. När de sjunger Ida sommarvisa och allt det där. Men det var ju... Ja, köpte jag Morgan, köpte mig. Nej, men Ultima Thule, de var ju på Svensktoppen till och med. Men på grund av att de råkade säga att de var SD så fick de inte vara med längre. Men de har aldrig varit så populära som nu. De säljer massvis med musik. Ella, var du bara varit på Liseberg? Får jag fråga var du bor någonstans? Eller vilken stad? Du kan inte säga adress eller någonting. Bara vilken stad? Det kan vara kul att veta var du bor någonstans. Krokodilen generalen, syrran. Ja, du håller med dig igen då, va? Spela inte oskyldig nu. Jo, alltså du pratade ju om fängelse förut och Elvis gjorde ju en låt som heter Yellow's Rock. Vad heter det? Yellow's Rock, fängelse. Ja, Yellow's Rock, ja. Så att ja, Liseberg har de flesta varit, skulle jag tro, de har varit i Göteborg, för det är väl någonting som alla vill besöka, bara kan tänka mig. Mikael skriver, stackars hemorrojder. Här har också en favorit som jag håller med om med Mats Erlandsson, Eddie Medusa. Alltså han var inte så tokig som man kunde tro en del. Han skrev många, Evert bland annat till exempel, som många dansbandsmusiker har tagit upp. Uh-huh. Så att, och så är Midsommarnatt, den var ju rolig. Han har väl aldrig varit min idol riktigt. Men här skriver Agneta det här, klostermusik med munkar är rogivande för en stressig själ. Ja, det kan du ju vara nunna, för det är ju ingen jävel som rör dig i alla fall. Så det är ju helt lugnt och stilla, Agneta. Nej, men om du lyssnar på Eddie Medusa sen, han spelade en låt som heter Evert som han låg med på Svensktoppen. Alltså det... den är en fantastiskt bra låt. Och jag har för mig att Stefan Ljung, heter han inte så den sången, han tog upp den och han låg med den låten på. Och den hade Eddie Medusa skrivit. Så har vi har ju det här, om jag går från musik, vad man heter, så har vi Kalle Sändare. Han var ju rolig på sitt sätt, han satt och ringde upp folk om grejer och jag höll på och sa, fan, jag skrattade. Alltså det var ju väldigt roligt. Och han gjorde det så jävla bra.
Ja. Jag skulle vilja ha mer sån humor, att det var lite mer av såna här saker egentligen. Det var ju han också, den andra, vad heter han, som också var så jävla kär, som imiterade folk och röster som ringde upp och grejer också. Jag vet inte vad han heter, Parnevik heter han, va? Ja, Bosse Parnevik. Han var ju duktig och ringde upp folk och skojade, vet du. Var du för ung för att komma in på generalen, lilla gumman? Ja, det ser du. Men nu är du ung och kung istället. Det är så här nämligen också att Kalle Sändare. Ja. Också en rolig, och även, vad är det de heter, det här Galenskaparna. Det är också, ja, för att komma från ämnet lite grann, gör ingenting. Nej, det spelar ingen roll. Nej. Lite flexibel får man vara. Ja, absolut. Det har vi ju varit hela tiden. Ja. Så att, nej, men Galenskaparna, de var jättekul. De sjöng också mycket med låtar, Galenskaparna. Ja. Det har ju varit mycket roliga sådana här, men det har vi ju inte längre nu. Det finns ju ingenting som verkar på tv eller någon annanstans, utan det är försvunnet. Det är så mycket som har försvunnit som jag tycker är så jävla sjukt alltså. Ja, men sen var det ju en grupp till som sjöng väldigt bra, tycker jag i alla fall. Det var Hotinane Singers. Ja, Hotinane Singers, ja. De var inte dåliga. Nej, absolut inte. Var inte en ABBA-medlem med där, om inte jag minns fel? Va? Vad sa du? Jag hörde inte vad du sa. Var inte en ABBA-medlem med där i Hotinane Singers? Nej, det tror jag inte. Inte vad jag vet i alla fall, men kan hända. Men Agnes har ju rätt där. Revy, Haggis, Revy, Gula Hund och Tavlar. Nu är det bara skit, jag håller med dig. Mm. Tyvärr är det så. Ingen stor Elmhammars visa, stor musikalisk mästerverk. Ja. Ja, den får de inte spela längre, så det är ju tråkigt. Varför inte det? Det vet jag inte, den är väl bandlyst. Jaha. Sonja Hedenblatt, ja, det var ju också ett stjärnskott, vet du. Ja. Björn Ljus, tack för hjälpen, eller Nordin. Mm. Han var med i den här gruppen, det var ju helt rätt. Låt hjärtat vara med. Ja, det ska alltid få vara med. Ja, det ska det verkligen vara, absolut. Sen vet jag... Om pulsen stiger och hjärtat slår lite snabbare än det ska göra, så ska det vara med ändå. Robert Broberg också, ja visst, han var ju... Nej, han tycker jag var fjantig, nej. Det var ingenting för mig i alla fall. Nej. Hepstart, de var ju jävligt bra tycker jag. Ja, de var bra. Ja. Men är det inte så att en av de där Hepstart har gått bort nu? Har han fel? Jenny, hon är rolig, hon skriver så här. Sonja Hedenblad, borde vi granna med på Gårda? Ja. Hon mamma hade sällskap till systemet ofta. Åh, kära Gud, Jenny. Ja. Ja, men det... Knöda in fast det är trångt. Vad var det? Knöda in fast dörra är trångt, för här är det ena något på gång. Ja. Men en grupp som är i Göteborg ska knöda in den där, va? Dörrar i trång, men här är det något på gång. Hasse. Göteborg, vet du. Hasse. Ja. Någon grej som jag också tycker är bra, och det är Lasse Stefans. Och jag får säga det, när man har varit uppe i Örebro och öppnat fönster på sommaren och raggarna kör förbi det. Jäklar vad de spelar Lasse Stefans från sina bilar, det kan jag tala om för. Mm. Så de är väldigt populära bland raggarna i alla fall. Jag tycker han är bra i och för sig, men jag tycker han har gjort sitt faktiskt. Tycker du det? Ja, han Sven Hedlund, eller ja, han dog för ett år sedan. Det var inte så länge sedan han gick bort. Nej, just det var ju tragiskt. Det är tråkigt med alla sådana där som har varit bra sångare och sångerskar för den också, den delen. Mm.
Men det är ju så här, Morgan, att alla ska vi den vägen vandra. Det är det enda vi har gemensamt som är ärligt och rakt av. Det är ingen som kommer undan. Och det enda vi har gemensamt, oavsett vad ni tycker, så är det det. Och den vägen kommer vi alla vandra förr eller senare. Inga djupa grejer är nu. Det är djupa saker nu, ska vara trevliga saker. Ja, nej, det var inte så jag menade. Jag tänker på när vi pratade om han Hedlund där. Ja, just det. Du har ju alldeles rätt. Jag hänger på det, var det så? Jag menar ingenting annat. Nej. Men Hasse, om du ursäktar mig. Jag tycker att du och jag ska frysa ner oss ordentligt. Och så får de tina upp oss sen år 2060. Vi ska inte sätta skräck de efterlevande hur de ska få... Jämlödning, höll på att säga det här, eller ska vi inte göra det? Nu var jag burlesk, ja, men det får man också ja, åka sig. Nej, vi får inte skämma livet till folk, Morgan, det tycker jag inte vi ska göra. Ja, men tänk dig själv, alltså, om vi har live 2060. Ja, det skulle ju vara det. Ja. Jack och Jackonelli, Hasse, du har två naturliga armar. Ja, det hoppas jag då. Funkar den i alla fall. Ja, absolut. Men Jenny, vad ska du här fixa maten? Ja, när är den klar så jag kan komma? Jag börjar bli lite hungrig nu faktiskt. Tack för det sällskapet, Jenny. Tack så hemskt mycket. Och ha det så jättebra. Var rädd om dig. Och puss och kram. Ja, det var från Hasse. Ja, det var från mig, ja. Jag kan skriva under jag också. Jag säger puss och kram till allihopa här. Det gör ingenting. Jag har... Ja, ni har varit underbara, trevliga. Inga fula kommentarer har jag inte sett. Nej, det har varit väldigt trevligt. Ja. Det är en karl som kommer ni ut som konserverade mammutor. Ja, det vet man ju inte. Det vet man aldrig. Jag har stjärnan kvar. Ja, det är klart att jag har pickadollen naturligtvis. Det ska ja, herregud. Då kommer vi tillbaka. Ja. Nej, vad säger du, Morgan? Har vi kört i en och en halv timme? Ja, jag tycker det var jättekul det här. Faktiskt. Jo, man ska ju sluta med det som roligast. Absolut, nu är det lite tummar upp och så sen ska vi tillåta... Vi ska se hur många tummar vi kan få upp på den här liven nu då. Visar du det? Sen vill jag fråga vad de tycker om dagens live, den som vi... När Christer... Ja, precis. Ja, det skulle vi göra. Andra med, vad tycker de om den? Ja, i morse, alltså, poängtera att i morse när vi hade live med Christer i morse. Vad ni tyckte om den, tycker vi, frågar vi. Ja. Gärna en... Jaha. Ingen sprit. Ja, jag måste ha lite sprit, Mats. Nej då, jag kan ha kul utan sprit, men jag tycker det är så jävla dumt att chansa också. Ja, jag har varit väldigt snäll. Jag har inte tagit något vuxengodis på... Jag vet inte när nu. Det kan bli tömma på Mikael. Vad är de andra tömmarna då? Ja. Ja. Jaha, nu fick vi beröm där utav Mikael Andersson där. Att det var lördagsvagn. Ja, Jack och Jack och Nellis, jag kommer inte tyvärr gjorde eka dig med sviken här. Så jag fattar inte vad han menar riktigt, men ja. Tack så hemskt mycket, Jaja. Det var kul att höra att du gillade våra live i morse klockan 8. Var det, nej, 9 var det, förlåt. Ursäkta, jag sa fel. Lite rörigt tyckte jag, Ella. Men jag håller med dig, eller jag sa också det idag, om ni hörde det, att jag tyckte att det var för många. Och jag sa också att jag behöver inte vara med varenda gång. Det finns andra som kan vara med. Men jag tycker inte att man ska ha så många, för det blir rörigt som du säger. Och jag håller med dig faktiskt, alltså, Edda. Du har helt rätt, enligt mitt sätt att se på det också. Det skulle vara... alltså det håller jag också med Ella Nordin där. Alltså det är för många kanske, men jag tycker ändå att det var skoj. Jo, det var det ju, Morgan. Det var inte fel på det så, men
det blir som jag upplever det, så lång väntan tills nästa. Om många, en del pratar väldigt länge, då får de andra vänta så länge, va? Det tycker jag är lite störande, men det är inte jag som bestämmer, så att... Ja, men Mikael Andersson skriver, det är sant, Ella, det var lite för många i panelen, och det kan hända att det var det. Ja, men det skrev de i morse också, Morgan, och du såg i kommentarerna så stod ju det att det var alldeles för många paneler, tyckte de. Här tycker jag var från Agneta Nilsson, här har du, det var den bästa. Ja. Ja. Den här Östen också. Östen också vill jag ska vara med. Ja, han ska ju vara med. Absolut. Ja, det tycker jag. Ja, det räcker sen tycker jag. Max 5 är lagom. Ja, det håller jag med om. Det är du och jag, Morgan, Christer, Håkan, eller Stefan och Östen. Ja, det är bra. Elisen är med där då. Ja, tack för det. Ja, Östen tar ju mycket tid. Alltså, jag ska inte kritisera Östen, det gör jag inte. Han är så bra, han är så duktig och kunnig, men han tar god tid på sig ibland. Ja, det gör han, men det är ju inte vi som sitter med i panelen som bestämmer det. Det är ju Christer som håller i de här spakarna, så att det är ju bara för oss att följa med. Ja, alltså, han frågar ju mig innan liven, Christer. Nej, jag kom med förslag, så var det rättare sagt. Jag frågade Christer om jag kunde ta upp det här med de som... Nej, jag ska inte glömma Karina heller, Mikael. Ursäkta mig, Morgan. Det är riktigt, Mikael. Karina. Hon är också väldigt trevlig, tycker jag. Mm. Ja, jag tycker också det. Jag har sagt att jag kan avstå. Jag gjorde det en helg, men då var jag dålig. Bakfull. Men ja. Jag går gärna över en lördag, varannan lördag till exempel. Visst kan jag göra det, absolut inga problem. Och jag känner ibland att det skulle vara skönt att inte vara med jämt heller, för att det finns ingen anledning. Det finns andra som kan vara med och vill vara med, och då tycker jag de ska få en möjlighet. För jag är så mycket med ändå, så jag är nöjd med min medverkan oavsett. Men jag tycker det är det är väldigt kul att vara med där. Och jag är glad och tacksam när allting fungerar som det ska, med ljud och kamera och... Det gör du ju själv, Morgan, med bravur. Du är väldigt duktig, det funkar klockrent. Ja, så att det... Ja, jag får göra det, Mikael. Jag får supa på alla fredag. Nej, så farligt är det inte, Morgan. Jag super inte så jättemycket. Det blev en box vin, det är inte salgspris, så att jag blev inte så jätteberusad, men det räcker för mig också. Jag behöver inte mer. Så att, jag har tagit det väldigt lugnt, det får jag säga. Jag vill inte gynna det där jädra kommunistbolaget. Nej. Så att, det var bättre. Jag ska höja igen, nu hörde jag ju. Ja, visst. Och så sen är det så här nämligen att det går väl att skicka efter saker och ting också, vuxen godis. Så det, jag vet inte, man kanske får betala skatt för det. Jag får fråga Mats Erlansson. Han säger dagens live okej, men inga kommentarer på sidan. Jag vet inte vad du menar riktigt. Men det här var ju bra, tycker jag. Mats, vad menar du med dagens live? Okej, men inga kommentarer på sidan. Menar du att... det var inga kommentarer som det är nu? Jo, men det var det väl i morse. Jo, det var kommentarer på sidan. Det var ju att Christer var inte upp dem. Nej, det är ju en sak. Men kommentarerna fanns ju som de gör här nu. Men det här var jättebra från Agneta. Att du och jag ska vara med, annars blir det ingen bra program. Nej, det tycker jag inte. Det är inte personligen i alla fall. Det finns ju andra som kan vara med, tycker jag. Ja, jo då. Det håller jag med om. Man ska inte vara så att man ska slå sig på bröstet och tro att man är något bättre än alla andra. Det är man inte, utan man är bara en vanlig bonde, som jag brukar säga. Ja. Ja, alltså det... Men du märkte ju det, alltså, när vi höll på med den där live med Christer, som Christer hörde i det.
Ja. Att, ingen ville sluta egentligen. Nej. Vi höll på in i det sista. Vi höll på nästan i 2 timmar, va? Ja. Nästan i 2 timmar, Morgan. Var det inte så? Jo, jag tror att det var någonting sånt. Jag ska kolla efter. Jag tror att det var så faktiskt. Ja. Ja, så är det, mina vänner. Men... Jag får tacka för... Agneta, jag är ödmjuk mot mig själv. Jag säger fortfarande att det finns andra än mig. Men jag är inte den här viktiga människa på något sätt. Och det är ingen annan som är viktig heller. Vi är lika viktiga allihopa, tycker jag. Va? Och vi är lika mycket värda, så att ingen är bättre än någon andra. Och därför menar jag på att det finns andra som kan ta över, vara med och känna. Och jag tycker det var kul att vara med i gemenskapen. Det tycker jag verkligen. Ja, alltså det har ju blivit som en YouTube-familj. Jo. Men även en YouTube-familj, finns det mer än en person? Det finns ju hur många i en YouTube-familj, va? Så att, alltså jag skulle önska faktiskt att någon som skriver kommentarer här också hörde av sig och ville komma med. Ja. Verkligen, de är välkomna allihop. Vem som helst. Men det är ju det jag sitter här och efterlyser, Morgan. Det är det jag sitter och menar. Att det finns ju fler, säger jag, som kanske vill vara med. Och då menar jag indirekt då, eller direkt, att... kanske folk som sitter här i kommentarsfältet nu, som kanske vill vara med. Och det är väl bara att höra av sig. Ni kan skicka mejl till mig eller till Morgan, och så skickar vi det till Christer. Eller om det är Morgan kör live som vi gör nu, så kan ni vara med här med mig och Morgan. Så att det är bara att höra av sig. Och det är, vi kan ta såna här trevliga ämnen, och då kan ni vara med när det passar. Ja, precis. Det där med politiken, det har man ju, det är ju också viktigt hur samhället fungerar, men det här är mycket trevligare att prata lite avslappnat om musik och... Självklart, visst är det så. Sen måste jag säga som så att instrumentala låtar, det nämnde jag förut, och det brukar jag faktiskt lyssna på det här filmmusik, alltså introduktionen till filmerna. Bon till exempel. Jag tycker det är mysig musik där också. Jo. Ja, så är det. Så men, är det. Morgan, ska vi fimpa av det här nu och runda av eller? Ja, men vi kan vi fimpa av det här 12:00 ikväll. Så. Det är så bra att käka middag först bara. Jag kommer tillbaka sen. Ja. Ja då. Nej, men okej. Jag önskar alla en fortsatt trevlig helg. Var rädda om er. Och ni vet vad jag tycker. Att älska varandra helt enkelt. Jajamän. Och var snälla mot varandra. Och ta hand om varandra. Och som jag brukar säga, sträck gärna ut en hand till någon som behöver en hjälp. Det kostar ingenting. Det är gratis. Tjingling, min lilla pling. Tjingling allihopa. Ursäkta mig, Hasse. Inga Lill, hon vill också, hon vill gärna vara med. Ja, vad trevligt. Men kan du ge henne mejladressen till dig, Morgan, så hon kan kontakta dig? Eller telefonnummer? Det är enkelt. Det kan jag ta med en gång här. Det heter morgan.ros193. snabbelaggmail.com. Repetera det en gång till sakta, Morgan. Ja, det är morgan.ros193@gmail.com. Men Inga-Lill, du har ju mitt telefonnummer om inte jag minns fel. Annars har jag ditt, men du kan ringa mig så kan vi lösa det med länkarna till om du vill vara med. Det hade ju varit jättekul, alltså gud vad roligt det skulle vara. Jag hoppas fler här innan nu beslutar att det är någon som vill vara med. Ja, det är Jacko. Frågan, vad behöver man för att vara med? Man behöver inte ha speciellt, Jacko. Man bara ha ett gott humör och vara trevlig och ha roligt. Det är det enda som krävs. Och var en snäll person. Nej, vad är det? Jo, nej, men det är riktigt. Man ska vara snäll och trevlig och ha roligt tillsammans med oss.
Så att Jack, och det är det som krävs. Det krävs inget mer att du har en dator kanske och så vidare. Jag svarar på kommentar, säger Inga-Lill här. Jaha. Ja, ja, men okej. Okay. Jag håller med Hasse nu. Man måste alltid lyssna på en sheriff, annars får man, åker man i buren. Älskade Morgan, du är helt underbar. Alltså, du är en fantastisk människa och din fru också. Nej, det vet du vad jag tycker om dig också, Hasse. Det är ömsesidigt. Alla följarna är då. Skribenterna är fantastiska, trevliga människor. Jag säger puss och kram till er allihopa. Killar som kvinnor, det spelar ingen roll. Jag gör det allihopa. Vad säger sheriffen? Vad säger sheriffen? Kingring. Men vänta här. Varför vill ni inte släppa in kvinnor? Elise, jo, men det är väl ingen som har sagt. Vi sitter ju här och säger att vem som helst får vara med som vill vara med. Det är bara att höra av sig. Och Morgan har ju sagt sin mejladress. För det är ju han som då har det här moderatorgrejset. Det är inte jag. Så att du, självklart, du är välkommen. Absolut. Alla är välkomna som är trevliga. Morgan, kan du inte lägga ut en länk här på din mejladress? Eller är det kanske svårt? Eller? Jag vet inte. Nej, det är, jag vet inte färsken när man gör det. Det är fullt. Nej, men jag kan inte det heller. Nej, nej, men det är ordnat sig. Hör av er till Hasse, om du har Hasses... Felicia Söderqvist, du kan skriva till mig. hassebusen@gmail.com hassebusen@gmail.com Så ska jag förmedla till Morgan om du vill vara med, men då får du skriva att du vill vara med och så får vi komma överens om när vi ska göra det tillsammans, så löser vi det. Och kom gärna med förslag och vad vi ska ta upp för ämnen som är trevliga. Ja, precis. Hör om Mika säger nu Morgan, kolla det här. Ge fan i knapparna nu Morgan. Ja, just det. Ja, den var bra den. Ja. Ja, det mina vänner. Men som sagt, tack Morgan för en jättetrevlig stund tillsammans med dig. Och inte minst våra kommentarer som är i kommentarsfältet. Ni är guld värda allihopa. Absolut. Och en fortsatt fin lördagkväll. Och sköt om varandra så kommer det bli jättebra. Ja. Och tack Morgan till dig. Tusen tack Morgan för dig att vi gjorde det här tillsammans. Ja, det vill jag beskriva tre gånger lite oftare Morgan faktiskt. Men nu får du säga vad du brukar säga, Hasse, det är väldigt viktigt. Tjingeling. Tjingeling. Hej då. Hej då. Hej. Så.